Det ser ut som hon är Kirsten Dunst. En öländsk Kirsten Dunst. Jag heter Mimmi och jag är en 28-årig köttbonde från Öland. Har du varit så här berusande kär så att du nästan blir knäpp? Ja, man bara längtar efter att ses. Jag är på jakt efter killen som vill bo här tills vi är gamla och gråhåriga. Tillit är nog det största, men också närhet och humor är helt underbart tillsammans. Är du bra på att veta när du blir kär? Alltså, känner du själv tydligt att nu är det någonting på gång? Jo, men bubbla i kroppen. Men vad är då rätt person? Gärna någon med lite glimten i ögat. En kille som kan stå i stövlar fulla med koskit och liksom bara vara sig själv. Vill du träffa ditt livs kärlek i sommar? I år är det kanske din tur. Gå in på tv4.se och läs mer.